Flyglarmet går någonstans i Ukraina. Den som filmar medan missilerna passerar är den svenska deltidsbrandmannen Lena Wildereng. Och till slut så hamnade jag då i Charkiv och jag fick en möjlighet att kliva in och jobba som volontärt då, tillsammans med räddningstjänsten på plats. Jag kunde åka dit tillsammans med en kollega och utföra vissa uppgifter som gjorde att jag kunde vara på plats och hjälpa till. Och det var fantastiskt lärorikt. Se hela reportaget på 90 sekunder play.